I denna genomgången ska vi göra uppgiften SMHI meddelar att dygnsmedeltemperaturen ökar med i genomsnitt 5 grader per månad. Så 5 grader per månad. Från januari till juli. Januari till juli. Det vill säga däremellan är det 6 månader. Från januari till juli. Skissa två olika grafer som beskriver hur temperaturen kan variera under våren. Och då så börjar vi med att titta på alltså att det är 6 månader däremellan. Och genomsnittet är 5 grader per månad. Och då måste förändringen, totalförändringen måste vara 6 månader gånger 5 grader i månaden. Det vill säga 30 grader måste förändringen vara här. Så exempelvis om vi har i januari, här skulle en graf kunna vara minus 10. Ja, då är det i juli måste det vara 20 grader Celsius. Minus 10 grader Celsius. Eller om vi har januari, Sverige kan ju vara varmt också, 10 grader Celsius i januari. Ja, då skulle vi ha i juli 40 grader Celsius. Det skulle kanske inte riktigt vara jättebra. Men det är så att det kanske inte är så sannolikt. Men det ska vara 30 grader mellan här. Och eftersom det är det vi har räknat ut. Så 30 grader mellan januari till juli. Och så skissar vi upp de graferna. Det finns massor av olika grafer.